Varför står det egentligen så många övergivna hus runt om i Sverige? Tänk om svaret inte börjar här, utan för över 100 år sedan. Under slutet av 1800-talet lämnade över 1 miljon svenskar sina hem i hopp om ett bättre liv i Amerika. Många gårdar blev kvar. Vissa fick aldrig några nya invånare. Och kanske är några av de övergivna hus vi besöker idag fortfarande en del av den berättelsen. Det här är ingen berättelse om spöken. Det är en berättelse om människor. På måndag klockan 18.00 släpps hela berättelsen. Prenumerera redan nu så missar du inte premiären. Och det här är Berättelser från det övergivna.